Ja, det är klart att det är en 12-boy-bomb. Det tar 360 grader runt. Det är så följligt mycket grodd i hamnen. Den har ju ramlat i fastfjäll och sprängt ett krater här nere på en 5 meter rätt ned. Diametern är cirka 20 meter. Ser jag vad som har sprängt upp. Stein och allt runt omkring. Här ligger lite av skråget på 12-boybomben, ska jag säga. Så det har varit tjock stål igen. Cirka bort i 10 centimeter tjock.